Info. Du, Göran, seriös intryck. Det här är alltså hur det ser ut på vintern utanför storgrundet, eller innanför storgrundet. Det vet jag. Som ni kan se så är det väldigt kraftig sjögång. Man får ju se upp när man är så här ute på isen, för det är svårt att hålla balansen när det går så mycket Ja. vågor här på sjön. Då kan man liksom, man kan vara tvungen att helt enkelt lägga sig. Åh. Lägga sig en stund liksom på isen och bara njuta av solen. Stackars dig. Ja, man kan väl lägga sig så här. Och Oj då. en stund, ganska skönt. Bra jobbat. Ja, man kan även ligga så här. Det kan man göra. Kan man göra så här snabba liksom armhävningar. Bra. Kolla isens hållfasthet liksom. Okej. Okay. Tills händerna lite blöta och fastfrusna, men det gör inget. Offshore, De växer om. De växer om liksom. Ja. Så. Här är det mina våra kollegor där borta. Ja. Fy fan. Okej, jag ska. Ah, nu. Nu talar vi på spanska. Så. Kommer till att ta då. Pulla då frisa du aqua. Snabbare. Snabbare. Vad är det för en Precis. Okej, och det här var okej. Vi tar en lång FIFA. Ah, bueno. Titta. Titta vad jag hittar på scenen. Jajamän. Och vi vet inte om solen klarar sig, men okej.